Välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Idag så är det dags för Elliots Blind Date ännu en gång. Och idag har vi väldigt roliga gäster. Jag tror att det här är den första gången som jag har matchat ihop två personer som verkligen kommer klicka. Så glöm inte lämna like på videon. Prenumerera jättegärna på kanalen. Får vi 10 000 likes så fortsätter jag med det här konceptet. Så lämna en like för att det här är årets bästa koncept. Och om ni själva vill vara med i Blind Date i framtiden så är det bara att läsa beskrivningen, för där står alla kriterier och allt ni behöver veta för att vara med i en Blind Date själva. Så jag tycker att vi kör igång med dagens video nu direkt. Vi möter upp första deltagaren. Jag heter Ellen, är 17 år gammal, fyller snart 18, går på Östergötlands gymnasium. Alltså roligt, pröva någonting nytt tänker jag. Jag har aldrig gått på en date så det blir kul att det ska filmas första gången tänker jag. Alltså sjukt stora förväntningar, jag missade ändå nästan AIK-matchen för det här så att... Jag har riktigt stora förväntningar. Hoppas att det är en pärla. Bästa sätt? Oj. Kanske att han följer med mig på AIK-matchen efter. Tjå allihopa, mitt namn är Elvis. Jag är tillbaka efter 2 år nu och ska köra en till blind date. Och som ni vet, jag får alla tjejer, det är inget snack om saken. Så nu jag kommer gå all in. Och vi kör. Jag vet inte. Alltså typ... bara så, ungefär. Bra mat och bra smak. Jag vet inte, ett hotellrum kanske. Är ni redo att ta av er era ögonbindlar? Ja, så redo. 3, 2, 1. Nej, nej, jag visste det. Hej. Hej, Elvis. Hej, Ellen, trevligt. Trevligt, är det bra? Det är bra, tack, är du själv? Det var bara bra. Vad sjukt, jag sa innan, jag bara tänk om jag får träffa Elvis. Svär? Ja, jag sa det. Riktigt. Jag bara, jag hoppas det är Elvis, fett roligt på det med Elvis. Okej, okay, så... Ja, det vejpar du. Ja, hur mår du? Ja, jag mår bra tack. Väldigt bra. Härligt. Jag ska på AIK-matchen där, så jag hoppas... Jag är väldigt taggad. Bra, va? Ja, gärna. Vad är det för smak? Vattenmelon. God. Hej. Är det bra med dig då? Ja, bra. Är dina kompisar eller? Ja, det är mina kompisar. Vad har du gjort innan det här då? Spelat din musik. Spelat din musik? Oj. Ja. Är det en ny låt på gång eller? Vad sa du? En ny låt på gång? Ja, exakt. En ny låt. Vart bor du någonstans? Småland. Småland? Ja. Har du åkt i Småland? Från Småland hit, ja. Seriöst? Ja. Oj. Kan vi skåla eller för vår... Kan vi göra. Trevliga dejt. Skål. Nu är det så här att det är dags för ett spel här. Okej. Okay. Ni ska ta ett kort från den här högen. Okay. Du kommer få börja. Okay. Du läser upp frågan. Mm. Elvis, du ska svara på frågan. Ja. Om du inte vill svara på frågan, då kan du ta en av de här boxarna. Och där ligger det någonting. Där ligger det någonting. Och jag skulle inte rekommendera att ta boxarna. Okej, okay, då jag ska börja. Då kör, är du redo? Ja. Okej. Okay. Okej, okay, Elvis. Ja. Vad är det bästa med mig? Med dig? Med mig, ja. Jag vet inte. Eller hur menar du med bästa? Det bästa med mig liksom. Vi känner ju nog ganska bra liksom. Det... Någonting kan du komma på. Du är snäll. Är jag snäll? Ja. Tack. Detsamma. Jättesnäll. Ska jag köra nu? Ja, nu ska jag köra. Vad är ditt body count? Mitt body count? Ja. Ska man säga det på YouTube? Det här brukar jag inte svara på, men kanske då... 6 stycken? Mm. Okej. Elvis? Ja. Vilken är din favoritsexställning? Abo. Abo. Doggy style skulle jag säga. Doggy style? Ja. Ja, den är trevlig. Vad för ljud gör du när du har sex? Kan du härma det? Vad för ljud? Ja. Oj. Reklampaus. Nu är det så här att dagens video är i samarbete med Hellwit. Och ni vet att jag snusar. Och jag snusar faktiskt bara Hellwit. Och det är så här att de har släppt en ny smak. Den här smaken är topp 2 av deras smaker. Hellwit Blueberry. Använd koden BLUE30 för 30% rabatt. Och vad sa du? Är det på alla smaker? Fan, det är bra alltså. Kika in i beskrivningen för länk till Hellwits hemsida och köp hem er lite doser för att snusa Sveriges bästa snus. Nu fortsätter vi med videon. Okej, okay, men jag kör på en box på den alltså. Okej. Okay. Åh, oh, nej. Nej men, vad fan.
Var det inte den här jag åt förra veckan? Ska vi ta en varsin? Här. Men det är ju lite trevligt om vi gör det tillsammans liksom. Vi är inte på dejt, känner jag. Det här luktar ju inte bra. Åh fy fan, det här var er här ens. 1, 2, 3. Mm. Det var ganska gott. Det var ganska gott. Jo, det var ganska gott. Jag tyckte det var okej. Varför luktar det så sjukt och äckligt? Ja, men det här var... Jag tyckte det... Du tyckte inte det om det där. Det var ingen favorit. Nej. Okej, vad tycker du om att jag har OnlyFans? Har du det? Mm. Okej, Vad tycker du om det? Har du inte sett det? Nej. Har du inte? Nej. Jag har inte koll på sånt. På riktigt? Fan vad besviken jag blir. Det är sant. Vad tycker du om det då? Du får vara ärlig alltså. Jag tänker det. Jag tycker, alltså helt ärligt, alla har rätt att ha vad de vill. Ja. Så det är inte, för mig är det inte värsta grejen. Okej, du tycker inte det. Vad tur då. Sen finns det folk som inte gillar det, men jag ser inga problem med alltså. Nej. Så. Hur skulle vår nästa dejt se ut? Vår nästa dejt? Ja. Är det fråga till mig? Mm. Jag vill se dig på en AIK-match alltså. AIK-match? Mm. Är du AIK-are? Nej, faktiskt inte. Är du inte? Sjung en freestyle om personen mitt emot. Mm. Jag blåste på smärtan efter jag krossade ett hjärta. Min hjärna blir galen utan konsertan. Det finns ingen som peppar. De vill se mig på botten och fortsätta deppa. Ey, fuck alla känslor och sånt. Ey, känslor det finns bara i filmer. Nej, vet du. Det där var ju för fan bra ju. Tack så mycket. Gud, jag vill höra mer. Ja, jag kan inte texta mer, men jag skickar det där var, skicka det till mig. Du var jätteduktig. Åh nej. Kan jag få en puss? Men du är inte AIK. Jo, men jag skojar. Alltså, jag visste AIK. Men alltså, det är första dejten då, liksom, ska det gå så snabbt liksom? Det stod så här, vet du. Det var inte jag som valde. Men tycker du, det går lite fort framåt liksom. Vet vi, vi avvaktar med det kanske. Ja, så ser vi. Mm. Okej, din tur. Mm. Hur skulle du... rita dina sexkunskaper 1-10, så vill jag gärna att du utvecklar. Hur menar du, alltså, hur bra man är eller? Ja, typ dina kunskaper liksom. Jag vet inte, alltså, jag kanske inte är den bästa, men det funkar. Okej, men om du utvecklar, varför tycker du inte det här? Du tycker ändå att det funkar eller? Det funkar. Okej, ja, det är bra svar. Ja, men 1-10 då, om du bedömer. Sexa kanske? Skulle du kunna gå på en till dejt med mig? Mm. Alltså nu när du ändå sagt att du AIK är liksom. Och du rappade ju väldigt bra ändå så såhär. Jo, men det skulle jag kunna göra ändå. Ja. Mm. Absolut. Men gud. Okej. Jag får ju. Tja. Det där är ju gott. Mm. Ska vi smaka? Ja. Vad är det något? Vad står det på den? Jag vet inte, det är någonting med citron, eller vad är det för? Okej, men det här är spännande. Kan du hjälpa mig? Barnmat och vad fan det här nu var. Oj. Usch. Ska jag också prova eller? Ja, usch. Men fy fan. Ärlig barnmat med torsk, potatis, kartoffel, potät, grönsaker, rapsolja och dill. Åh fy fan! Åh fy fan. Det var äckligt. Det var otroligt äckligt. Det där var ingen succé. Ska jag hämta den här då? Ja. Åh fy fan vad äckligt det var. Jag svär, det är för äckligt. Det var fett äckligt. Det är bara fiskgrejer ju. Ja, verkligen. Det är något jävla tema de har satt oss. Åh fy fan. Ja, men den här är ju okej. Ska vi halva på den? Ja, kan jag. Den var god ju. Man kan ta paprika. Mm. Det var helt okej. Det funkar, det var en sås där. Ta 3 bönor var. Bönor? Oj. Nej, såna här. Då. Jag tar bara alla 3 direkt. Du tar alla 3 direkt? Okej. Okay. Ska jag? Ja. Det var inte så farligt.
Nej. Ah, jo. Det här var inte bra. Det här var inte bra. Åh, oh, fy fan. Oh my god, vad äckligt. Var det så äckligt? Ja, det var skitäckligt. Tack då. Åh, oh, fan. Alltså, okay. Alltså, det var jätteäckligt. Men tycker du är Sveriges bästa rappare? Sveriges rappare? Ja. Vågar jag svara på den veckan? Ja. Men jag tyckte faktiskt, jag tycker Einar är väldigt bra alltså. Jag tycker han är bäst. Ja, det förstår jag. Har du varit på många dejter innan eller? Ja, två. Två? Okej. Okay. De gick inte så bra på så. Vad säger du? Nej, det var inte. Nej, jag var på två innan. Mm. Okej. Okay. Härligt. Jag har faktiskt aldrig varit på en dejt, så det här är första dejt. Ja. Vad brukar du göra på fritiden då? Jag vet faktiskt inte. När var senaste gången som du hade sex? Oj då, det var ett tag sedan. Det var det. Det var ju tråkigt. Kanske 4-5 månader sedan. 4-5 månader sedan? Ja, ungefär. Oj. Du då? Det var faktiskt i natt alltså. I natt? Så här. Nice. Ja. Ja. Så det var ganska nyss. Men det var ju tråkigt då. Men var det då? Va? Ska inte ni droppa? Sex på offentlig plats i så fall vart? Mm. Jag har ändå några stycken. Du kan börja. Har du haft det? Nej, jag har inte. Inte? Nej. Jo. Nej, jag har inte haft det. Jo. Nej, nej, nej. Inte? Vad är offentlig plats för dig? Alltså så här, inte hemma typ. McDonalds. Nej, fifan. Fifan. Ja. Nej, men typ, fast kanske inte riktigt. Kolla, om man har sex i en toalett, vi typ de kan räknas det som offentlig. Jag tror det. Eller, ja. Har du haft sex på Donken? Nej. Jo, det har du ju. Det har du ju visst det. Cardi B. Ja. Drömde. Ja, aha, okej. Men hur ser hon ut? Får jag se en bild? Vet du inte vad Cardi B är? Jo, men jag tyckte hon ser ut. Har en bra bakdel. Och bra där framme. Hon ser bara bra ut. Okej. Okay. Riktigt såhär Milky Mami, fattar du? Milky Mami? Ja, exakt. Milky Mami, okej. Alltså, jag brukar inte flirta så mycket. Jag, nej, jag brukar inte heller. Jag är rakt på sak. Ja, okej. Du bara, hur gör du då? Om du är rakt på jag sak. Brukar säga, go hard or go home. Go hard or go home. Sorry. Du går fram till en tjej och bara, hej. Så bara, go hard or go home. Exakt. Attackerar du. Okej, okay. Ja men det, jag ska pröva. Men jag brukar inte heller ha så mycket raggningsrepliker. Faktiskt. Inte. Nej, faktiskt inte. Jag kanske borde börja med några. Ja. Det kan ju ändå vara nice. Faktiskt. Mm. Go hard, go home. Ja, vi får pröva det. Mm. Brukar det funka? Ja, oftast. Oftast? Ja. Då så, då får jag väl pröva det då. Hur mycket tjänar man på OnlyFans? På OnlyFans? Ja. Massvis. Alltså snackar vi 100 000 eller? Typ. Fan. Jag får också börja göra det då. Ja, vi får börja göra det. Ja, några 100 000 i månaden. Sådär. Men jag tänkte på en sak. Mm, vadå? Kan inte folk bara screena bilderna och sånt eller? Jo, det kan de ju. Men, alltså. Jo, det kan de. Men, alltså det brukar inte vara så mycket sånt. Många köper ändå. Så OnlyFans som jag fattat det rätt, är det nakenbilder eller? Mm, videos som bilder och, okay. Och sånt. Ja, vi får ta en titt då sen. Ja. Köpa. Köp, vi får se. Kan du inte ge mig sån här... Rabattkod. Nej, premium eller vad heter det? Du är bekväm med alltså man får ställa vilka frågor man vill. Ja, ja. Vi får ställa varje vecka. Okej, okay, hur ofta onanerar du? Mm. Alltså... Ja, alltså... Jag skulle inte säga några gånger per dag. Så? Helt ärlig, ja. Ja, nice. Du då? Alltså inte jätteofta, jag... Hur ska jag säga? Jag gör inte det, fattar du? Gör någon det åt dig? Ungefär så, ja.
Vad fan har du då för något? Är det en... Alltså det är inga maskiner. Är det en kvinna eller en leksak? En milf, jag ska. En mycket milf, vad fan du sa. Vadå, har du någon leksak? Nej, ingen sån. Vad fan har du då? En pocketmussi? Fan eller? Pocketmussi, vet du det? Nej. Det är ju såhär, en pussy. Ja, alltså, som de suger det. Ja, typ. Och den suger av dig typ. Ja, eller du har ju typ sex med. Men vadå, hur alltså, kan det du... Alltså det där känns som en oskuld kille som inte kan få dit typ. Och så måste man ha sån... Ja. Vadå, hur fan gör jag? Okej. När var det senast du onanerade då? Igår tror jag. Igår? Ja, men då? Hur gjorde du då? Va? Hur gjorde du då? Jag gjorde? Ja. Som vanligt eller? Som vanligt, och hur gör du då? Vill du beskriva? Så som man onanerar man, eller va? Men du säger att du inte gör det själv, eller jag fattar inte. Men ibland kan man göra det själv, det beror på. Okej. Men annars då? Hur fan gör du då? Vad sa du? Vadå om du inte gör det? Jag fattar inte. Men vänta, hur menar du nu? Alltså, om du inte gör det själv, hur fan gör du då? Alltså, kolla. Är det någon kvinna som hjälper dig? Ja, ingen, ja du sa det bäst då. Ja. Har du några leksaker? Faktiskt. Så här? Ja. Ja. Jag har en vibrator. Nej. Vibrator? Mm. Den är väldigt trevlig. Så här? Mm. Hur ofta håller du på med den? Alltså det blir... Ja. Alltså det blir en del ändå faktiskt, om man ska vara ärlig. Och den lägger man där nere eller? Men lite mer där uppe kanske. Där uppe? Alltså lite mer... Ja, inte i liksom. Nej, inte i, nej det förstår jag. Men alltså... Liksom. På. På, exakt. Ja. Den är ju trevlig. Den kan jag äta några gånger till dem, om man ska vara ärlig. Okay. Du borde pröva. Nej, jag tror jag är stora utanför. Om du ligger med en tjej, eller om hon är, hur länge brukar du hålla i liksom? Jaha, Jag vet inte, det beror på alltså hur... det beror på vem du är som sagt. Okej. Okay. Vad är det? Alltså om man är riktigt kåt, ja, då kanske man kommer snabbare. Ja. Kanske det tar 20 minuter, men ja, om man inte får kanske det tar en timme. Okej, okay, ja. Vad skulle du säga är den bästa tiden då, ungefär? Jag har klarat mig 45 minuter längst. 45 minuter? Ja. Ja, men det är ju länge ändå. Ganska länge då. Det är typ lite länge. Vad skulle du säga är perfekta? Hur länge har du klarat dig? Jag? Ja. Jag kan ju klara mig länge. Det är lättare för tjejer liksom. Ja. Ja. Har du squirtat någon? Squirtat? Nej, jag har faktiskt gjort det alltså. Det är ganska äckligt, eller? Ja, jag fattar inte riktigt hur man ska göra det alltså. Har du varit med om att jag inte... En gång, och jag kan säga så här. Vad gör du? Jag stod och duschade i 2 timmar efter. Skämtar du? Ja, oh, fy fan, nej. Vad fan? Det känns som att det regnar typ, fattar du? Det regnar? Ja. Vad fan, vad sjukt. Jag har lite choklad där. Favoritposition, det är doggy style för dig alltså. Exakt. Mm. Missionären också bra. Missionären. Vanlig missionär alltså. Ja. Har du, brukar du ha sex med leksaker eller någonting? Nej. Inte? Okej. Okay. Riktiga leksaker, men inte... Riktiga leksaker? Ja. Som vadå? Nej, jag brukar ta det. Nej, jag har inga leksaker. Eller vad är leksaker? Alltså, vibrator och sånt. Men det går ju inte, jag är ingen tjej. Alltså, vad säger du? Nej. Det är bara tjejer som kan ha sånt. Okej, men doggy style är något. Annalt? Jaha, du har en egen alltså. Mm. Brukar du köra det mycket? Jag har mina egna ställningar. Mina egna? Jaha, okej. Okay. Aj då. Tycker du att det är nice? Ja, så länge man njuter, vad säger man? Jag ska gå på AIK-matchen, så jag måste nog börja av det här. Och jag ska till min studio. Men har du Snapchat eller? Ja, men det har jag. Okay. Kan man få den eller? Ja, det kan du få. Om du lovar att du är AIK-are. Jag lovar. Okej då. Men vi kanske kan fixa det där ute. Vad sa du? Vi kanske kan fixa det där ute. 100%. 100%. Okej, men ja. Tack för den här dejten då, Elvis. Det var jättetrevligt. Ha det bäst. Samma. Hej då. Ja, Ellen, hur tyckte du att dejten gick? Jag tycker den gick väl ganska bra ändå. Vi hade ju väldigt bra kemi, verkligen. Så att, ganska bra. Jag har ju då inte OnlyFans, så att någon inte tror det. Skulle du kunna gå till på en annan dejt med Elvis än till dig? Ja, men kanske då. Om man ändå ska börja heja på AIK och så.
då skulle jag nog ändå kunna tänka mig till dejt ibland. Hur tycker du dejten gick, Amis? Bra. Bättre än förväntat. Tycker du hon var snygg? Ja, faktiskt. Var hon trevlig? Ja. Okej, väldigt bra trevlig. Kemi. Vad är kemi? Alltså, klickade ni bra? Ja, tror jag. Okej. Skulle du kunna tänka dig gå på en till dejt med henne? Ja, det skulle jag kunna göra faktiskt. Jag kommer släppa en singel snart. Flera singlar, nu i maj månad, juni, juli. Det kommer vara massa sommarbangers. Så slagga inte och missa inte, håll utkik. Viktigt.